Alfons ö. Prova och ring på. Storkusinerna. De vill nog att vi följer med in. Ska vi spela kort? Nej, jag vill gå och fiska. Alfons försöker fiska upp saker som finns på botten i akvariet. Men fiskarna försöker hela tiden bita av fisklinan för honom. Se om du kan hjälpa Alfons att fiska upp de saker som finns på botten utan att fiskarna biter av fisklinan. För att veva upp och ner linan använder du piltangenterna som pekar uppåt och nedåt. Försök att plocka upp så många saker som möjligt på 2 minuter. Du styr ubåten med höger och vänster piltangent. Klicka på ubåten för att starta spelet. Nu har du fått upp en sak. Din andra grej. Nu måste du skynda dig. Oj, du tappade den. Tiden rinner ut. Du måste skynda dig. Tre saker har du nu. Aha, nu gick tiden ut. Nej, är det redan slut? Försök igen. Va? Tomten? Är det julafton nu igen? Men oj, vad hände? Han bara försvann. Oj då, han ville nog vara i fred. Klicka på rustningen. En ballettflicka. Kan hon dansa, tro? Kolla om någon är hemma.
Nej, nu är Alfons borta igen. Var kan han vara? Småtting Karlsson! Alfons har fått ett jobb. Han ska sitta barnvakt åt lilla Småtting. Men det är inte så lätt. Småtting tror att det finns riktiga spöken och monster under sängen. Kanske kan du hjälpa Alfons sjunga en barnvisa. Klicka på sångboken. Hjälp Alfons att göra en ny låt till Småtting. Peka med pilen på en av de små bilderna vid varje stor cirkel. Då hamnar den bilden i mitten. Klicka på Alfons så sjunger han låten du har skapat. Prova att göra fler olika låtar. Bu, hu, blåa monster. Jag är inte rädd. Nu har Småtting somnat. Tack för hjälpen. Bä, bä, vita lamm. Har du någon ull? Nu har Småtting somnat. Tack för hjälpen. Det här var kallt. Vilken fart! Hallå! Förlåt, hon fryser ju. Oj, en giraff! Nämen, vilka söta valpar. Förlåt, hon fryser ju. Oj, en giraff. Han liknar väl inte Alfons? Vad läskigt. Vågar du klicka på honom? Hjälp! Tur att han står stilla. Öppna dörren. Nej, här kommer du inte in. Titta, en häst. Klicka på honom.